Går du i byggtankar inför sommaren? Ja, då kan det vara bra att söka bygglov redan nu. Vi ska gå igenom hur det går till och vilka som är de vanligaste fällorna. Jag skulle säga, var ute i god tid och tro inte, sitt inte på semestern på sommaren och planera bygget som ska göras under hösten och tro att det ska vara klart i jul. Utan det är en längre process än så. Det söks i stora slängar runt 10 000 bygglov per år i Sverige. Det kan gälla allt ifrån en utbyggnad, en rivning av en vägg till att bygga en ny brygga. Det man inte behöver bygglov för är till exempel ett skärmtak över sin uteplats. Friggebod på max 15 kvadrat. Och attefall. En attefallsbyggnad behöver inte heller bygglov, men det behövs en anmälan för den åtgärden. Sofia Jakobsson är i grunden byggnadsingenjör och jobbar med att hjälpa sina klienter att söka bygglov. Själva bygglovsblanketten kan se olika ut från kommun till kommun, men enligt plan- och bygglagen är det vissa saker som alltid är med. Det som alltid krävs i samband med bygglovsansökan, det är bland annat en planritning, fasadritning och en sektionsritning. Och vad är det som är så krångligt här? Vad är den vanligaste fällan man går i? Den vanligaste fällan som man kan gå i, det är att man glömmer att beställa en nybyggnadskarta. Och det är ett underlag som man måste ha till situationsplan i samband med sin bygglovsansökan. Och vad får jag ta på den då? Nybyggnadskartan kan du beställa hos kommunen. Den hjälper dem till att ta fram, så de kommer ut och mäter på din fastighet och kollar. Och sen får du en karta med höjder och allting utifrån det. Och någon mer fälla? Det är ganska många som glömmer att titta på detaljplanen. Man köper en tomt, man hittar någonting som känns bra. Så tittar man inte på detaljplanen, så man vet inte vad man får bygga. Och det kan stöta på problem senare när man har planerat någonting och så kanske man inte får bygga enligt de planerna. Mina tre bästa tips till någon som ska söka bygglov är: ta kontakt med någon som kan, anlita en bra arkitekt och framförallt var ute i god tid. Mitt bästa tips om man ska ta hjälp är kanske att först prata med kommunen. Boka ett möte med oss och fråga, berätta vad du vill göra och så talar vi om vad det är du behöver för att du ska kunna göra den här åtgärden. Ibland går det ju inte riktigt som du hade tänkt från början och då är det bra att veta det tidigt. Det kanske är så att den här tillbyggnaden du vill göra inte går att göra på norrsidan men på västra sidan av ditt hus. Och då är det bättre att veta det tidigt så man inte lägger ner pengar på att göra ritningar som du inte går att få lov för. Jag heter Anders Söderberg och är bygglovschef i Täby kommun. Här är en fempunktslista över hur du söker bygglov. Och kom ihåg att vara ute i god tid. Beslutet om bygglov ska normalt tas inom 10 veckor om allt är som det ska och alla papper är på plats. Ditt bygglov slutar att gälla om du inte påbörjar bygget inom 2 år och du har 5 år på dig att bli klar. Om man ska ge 2 bra tips för den som söker bygglov så är det väl det första att man tar kontakt med sin kommun om man ska göra ett större projekt och boka ett möte med oss så vi kan hjälpa dig från början. Och nummer 2 är ju att ha bra och korrekta ritningar från början. Om du lämnar in det som är bra och kompletta handlingar från början, då går det mycket snabbare att få ditt lov. Vad är bra handlingar då? Bra handlingar är handlingar som gör att vi förstår vad det är som ska göras. Och det är därför det är bra att träffa oss innan så man vet hur de där handlingarna ska se ut. Och det kostar ingenting, så boka ett möte med oss.